Två länder som båda har ett McDonalds har aldrig gått i krig med varandra. Den maximen formulerade den amerikanska författaren Thomas Friedman i slutet av 90-talet. Efter Sovjetunionens kollaps och Kinas gradvisa öppnande växte en förhoppning, man kan nästan säga en övertygelse, om att ekonomisk integration ofrånkomligen skulle leda till demokratisering och fred. Det öppna samhället och den fria marknaden hade segrat. Den förhoppningen har grusats. Johan Norberg är idéhistoriker och internationellt rosad författare. Just nu aktuell med boken Civilisationens topp som kommer på svenska i november. Och som ny krönikör den här veckan i Finansmagasinet. Välkommen Johan. Tack så mycket. Johan, din första text i magasinet beskriver hur USA allt mer liknar Kina istället för tvärtom. Kan du förklara lite vad du menar med det? Ja, men det uttrycker väl min besvikelse över vad som har hänt efter att vi hade alla de här förhoppningarna om att världens diktaturer och planekonomier skulle gå i liberaliserande och demokratiserande riktning. Vi hoppades att Kina skulle bli mer som USA, både politiskt och ekonomiskt. Just nu ser det tvärtom ut som att USA håller på att lära sig av den kinesiska modellen. Både i bemärkelsen att man vill ha mer statligt inflytande över hur handelsströmmarna går, var investeringarna hamnar och till och med så till den milda grad att man nu under Trump börjar nationalisera företag eller i alla fall ta ägarandelar i dem. Så att det känns ju som någonting som man har lärt sig av Xi Jinping. I texten så introducerar du begreppet statskapitalism. Kan du berätta lite mer om vad det innebär? Ja, en traditionell frimarknadsbaserad kapitalism, det bygger ju på decentraliserade beslut av miljontals av aktörer. Och det är personer då som har sin egen egendom och delägare av företag som fattar beslut i ständig konkurrens med massor av andra marknadsaktörer. Statskapitalism, det är när staten istället leker kapitalist med andras pengar. Att man tar då skattebetalarnas pengar eller statlig upplåning för att köpa in sig i företag eller skaffa sig en gyllene aktie så att man får diktera vad då till exempel US Steel gör i framtiden. Så då baseras inte beslut längre på konkurrens och på decentralisering utan plötsligt så byter man ut det mot en liten politisk kretspreferenser om vad som ska hända. Finns det fördelar med det här systemet? Ja, för de som leder det systemet så finns det väldiga fördelar. Därför att i och med att Donald Trump nu fattar beslut om praktiskt taget allting i den amerikanska ekonomin, från vilka företag som får gå samman, vilka uppköp som är tillåtna, vem som ska få tullmurar som närmast förstör verksamheten till vilka som får undantag från dessa tullmurar. Det gör ju att alla vill hålla sig väl med honom. Att plötsligt så hela det amerikanska näringslivet sitter ju livrädda för att yttra någon som helst kritik mot honom. Därför att då vet de att de åker ut. Men om de smickrar honom eller kommer förbi kontoret som Apples vd gjorde häromdagen med en glasskulptur på en botten av 24 karats guld, då får man strax därefter ett undantag. Så att det finns ju fördelar både då för Trump och för de som kan spela spelet. Kan smickra honom eller ge honom någonting i utbyte. Men för marknadsekonomins hälsa i stort så skulle jag säga att det är förödande. För det gör ju att man inte längre konkurrerar om att ha de bästa varorna och tjänsterna utan man konkurrerar om att ha bästa kontakterna med presidenten. De marknadsprinciper som har varit gällande under de senaste 80 åren, starka institutioner, tydligt regelverk och en strävan mot öppenhet och färre regleringar har börjat falla. Vad tänker du om den utvecklingen och konsekvenserna av det? Jag är djupt deprimerad över den här utvecklingen därför att vi ska inte glömma att de decennierna också har varit extremt framgångsrika. Vi har en hel del problem i vår värld men ändå sedan millennieskiftet så har ungefär en tredjedel av vår genomsnittliga BNP per capita skapats och 130 000 människor har lyfts ur extrem fattigdom varje dag sedan millennieskiftet. Det har varit en väldigt framgångsrik modell som har letts av de som har integrerat sig i globala ekonomier och börjat ge sina befolkningar lite mer fri- och rättigheter ändå. Nu om det här sätts ur spel så finns det ju en oerhört stor risk att beslut kommer inte längre fattas utifrån hur kan jag göra min affärsverksamhet lite bättre, producera någonting snabbare, billigare eller
bättre imorgon än idag, utan det kommer istället vara politiska hänsyn. Hur håller jag mig väl med de som råkar ha makten för ögonblicket? Och det vet vi från historien att det är inte alltid det som gör att man blir mest innovativ eller konkurrenskraftig. Som frihandelsvän, vilka utmaningar ser du för en fri och öppen marknad idag? Ja, den stora utmaningen är ju att det land som efter andra världskriget har skyddat en fri global världsekonomi allra mest, USA, har tröttnat på att göra det och tvärtom blivit nästan dess värsta fiende. Håller på ett godtyckligt sätt att införa tullmurar mot olika länder och olika industrier som är inte bara förödande ekonomiskt utan också river upp det här globala samarbetet, idén om att det ska vara regelbaserat. Och det gör ju att vi på något vis måste rädda det. De andra länderna i världen som inser behovet av att fortsätta att ha specialisering och internationellt utbyte på olika sätt. Vi måste på något vis ta över de här institutionerna, se till att Världshandelsorganisationen överlever om USA nu lämnar den exempelvis. Det är en jättestor utmaning. Är det ens möjligt med tanke på att USA är så pass dominerande på marknaden men även Kina och hela den östliga maktsfär som håller på att byggas upp kring Ryssland, Kina, Indien, Brasilien? Det är uppförsbacke just nu får man säga. Det finns väldigt många stater som har hög tuppkam med allt annat än en liberal syn på ekonomi och politik just nu. Så att det är tufft. Men det måste ju också göra att det skärper sinnena för oss som inser behovet av det. För att om man tänker på alla länder som ändå vill vara med i någon slags öppen regelbaserad världsordning. Det är Europa som har en ekonomi som egentligen är ungefär lika stor som den amerikanska. Det är de ostasiatiska demokratierna och Australien och Kanada och de latinamerikanska handelsnationerna. Tillsammans är ju vi mycket större än den amerikanska eller den kinesiska ekonomin. Det är bara det att det saknas koordination och det saknas vilja än så länge att göra någonting om det. Men om det är någonting som ska kunna motivera oss så är det väl att känslan, ett existentiellt hot. Det var väl Samuel Johnson som sa det, att risken att bli avrättad imorgon bitti skärper sinnena väldigt intensivt. Att då, om inte förr, inser man att man måste agera. Med bakgrund av den utveckling som har varit under de senaste 20-25 åren, vad har du ändrat uppfattning om? En sån sak som jag tar på mycket större allvar nu är behovet av att inventera våra värdekedjor och se till att vi inte hamnar i ett beroende av en enskild auktoritär stat som kanske inte vill vårt bästa. Att det inte ser till att alla våra sällsynta jordartsmineraler kommer från Kina hela tiden. Vi måste bli bättre på att utnyttja våra egna resurser. Inte för att isolera oss från omvärlden utan för att diversifiera. Du har gjort dig känd som en vän av globaliseringen. Men globaliseringen utmanas från flera parallella håll samtidigt. Ser vi slutet på globaliseringens era eller ser vi en ny typ av globalisering? Jag tror att globaliseringen har lite dålig hälsa för tillfället. Den mår inte topp, men det är för tidigt att dödförklara den. Av det enkla skälet att vi har gjort det förr. Jag kommer ihåg så långt tillbaka som terroristattentaten 2001 i New York och Washington. Då skulle globaliseringen dö. Sen var det den globala finanskrisen 2007-2008. Då skulle den också dö. Den skulle dö under pandemin. Den skulle dö när Ryssland invaderade Ukraina och under Trumps första handelskrig med Kina. Men gång på gång så har den hittat nya vägar. Handelsströmmarna har ibland blockerats på vissa håll men sen har den tagit hittat nya möjligheter på andra ställen. Kanske finns det sådana möjligheter nu. Nu är det svårare ändå i och med att USA så tydligt har blivit protektionistiskt i det här skedet. Men å andra sidan, än så länge är det bara på varuområdet. Man kan notera att globaliseringen när det gäller tjänster, när det gäller immaterialrätt, när det gäller digitala varor och tjänster, när det gäller AI, när det gäller arbetsplatsintegrering över gränserna. Allt sånt exploderar, det ökar ju jättesnabbt just nu. Så att i och med att många av de protektionister som styr världens länder, de är så här fabriksnostalgiker. Så de tänker mest på att de ska sätta tullmurar på
skruvar och muttrar, men de har glömt bort ettor och nollor och det är ju tur. Så att globaliseringen fortsätter ju där väldigt snabbt, än så länge i alla fall. Avslutningsvis, vad ger dig hopp framåt? Det här är inte 1930 igen. 1930 så var det en amerikansk president som startade handelskrig mot resten av världen. Så långt är parallellen väldigt tydlig. Men det som hände därnäst var att Europa och andra av världens länder slog tillbaka med väldigt höga tullmurar själva. Så att vi fick en nedåtgående spiral av minskande världshandel, minskade med 2/3 på bara några år och gjorde att den stora depressionen spreds över hela världen. Där är vi inte. Det finns vissa länder som har slagit tillbaka med höga tullar. Men det verkar som att det finns en tydlig insikt bland väldigt många andra av världens länder, inte minst i Europa, att vi får inte följa med i den här kapplöpningen mot botten. Därför att vi vet att vi kommer att skadas mest om vi gör det. Ett handelskrig är ett konstigt krig för det går ut på att man står och turas om att slå sig själv i ansiktet så mycket man kan. Man berövar sig själv möjligheter till tillgång till andras hjärnor, varor, tjänster, resurser, inputs till ens egen produktion. Och då det bästa sättet att undvika att vinna ett handelskrig det är att vapenvägra och istället sluta nya handelsavtal på andra håll. Och det finns ju en förhoppning om att EU i alla fall håller på att lära sig det. Handelsavtal med Mercosur i Sydamerika, Indien, kanske med Stilla havsalliansen, Trans-Pacific Partnership och liknande. Och om det kan ske så kommer 2 saker hända. Dels kommer vi att minimera katastrofen som följer av att USA träder ur handelssamarbetet. Men det andra som kan hända är att USA kanske får FOMO och lite fear of missing out. Och så kanske de kommer tillbaka och undrar varför alla andra ska få alla dessa fantastiska deals när de missar. Varmt tack Johan och väldigt roligt att ha dig med i Finansmagasinet. Det tycker jag med. Tack så mycket.